11, 21. 11, 21 eller 11, 17. Oj, 11, 17. Det förstår ni. I matte 3C. 11, 21 för matte 3B och 3BC. Vux. Okej. Kostnaden K kronor att producera X tröjor är K av X är lika med 800. Så jag skriver vi där. Det är lika bra. K av X är lika med 800. Adderar med 15X. Adderar med 0,3X upphöjt till 2. Vinsten vid försäljning av X tröjor är V av X kronor. Ställ upp och förenkla ett uttryck för vinsten då tröjorna säljs för 90 kronor per styck. Så intäkter är 90 kronor per styck. Det vet inte vi än. Så vinsten är hela tiden intäkterna subtraherar med kostnaderna. Så är det bara. Så är det intäkterna subtraherar med kostnaderna. 800 adderar med 15x adderar med 0,3x upphöjt till 2. Jag vet inte varför det blev det någonting där. Sånt ska inte vara där. Okej, då har vi 90x subtraherar med 800. Subtraherar med 15x. Subtraherar med 0,3x upphöjt till 2. Så har vi negativ 800. Subtraherar och adderar med 65. Nej, 75. 75x. 75x. Subtraherar med 0,3x upphöjt till 2. Det är vinsten.